och de 10 hästarna har cirka 100 meter kvar till start. Långt utifrån är nummer 8 Romantic Love, mitt i banan 5 Atlas in the night, utmanet 2 Filurusund. 5 Atlas in the night, utmanet nummer 8 Romantic Love. Som fjärde sitter vi nummer 4 Perfect Kronos. I tredje spåren är mitt bakom fältet 6 Take It All Easy. I ledaren nummer 8 Romantic Love leder. Föringen då 5 nummer 5 Atlas in the night som första häst i andra spåret. Hittar vi 4 Perfect Kronos. Det bakom Brett Chatham Ronat. Tredje utmaning för 6 Take It All Easy. Vi öppnar de första 500 meterna på en 14,8. Då Anders Wanstedt bara trycker bakom nummer 4 Perfect Kronos som med 1500 meter kvar till mål övertar ledningen från nummer 8 Romantic Love. Som första häst i andra spår nummer 1 Chatham Ronat. Tredje invändigt för 5 Atlas in the night. Andra utfyllning 6 Take It All Easy. Fjärde invändigt för 2 Filurusund. Femte invändigt för nummer 7 Bror Raider. Strax passering 1000 meter med 4 Perfect Kronos i ledningen och vi öppnar dessa på 1.15,5. Som fjärde häst i andra spåren nummer 9 Navigator Face. Femte utfyllning 10 Odin Tull. Fältet avslutas av nummer 12, Sigelback. Åtta 100 meter kvar till mål. Ledare gör nummer 4, Perfect Kronos. Håller ryggen nummer 8, Romantic Love. De första häst i andra spåren nummer 1, Chatham Ronat. Kommer nummer 9 Navigator Face via tredje spår med en mil fram till nummer 4 Perfect Kronos. Som har 2 längders ledningen till nummer 8 Romantic Love. Som fjärde häst på väg framåt hittar vi nummer 6 Take It All Easy framme som 2. Nu är nummer 1 Chatham Ronat. Långt, långt fram har de övriga till nummer 4 Perfect Kronos. Som med 300 meter kvar till mål. Alltjämt har 2 längders ledning för Anders Wanstedt. När de kommer svänga in på Åbys upplopp. Flemingen som vi förjagar seger med nummer 6 Take It All Easy som försöker andra spår på open stretch och nummer 1 Chatham Ronat. Och det ordnar till den sista biten 100 meter kvar till mål. Nummer 4 Perfect Kronos, 6 Take It All Easy, 4 Perfect Kronos, 6 Take It All Easy, 4 Perfect Kronos, 6 Take It All Easy och det är hårt i mål. Diskvalificerad nummer 5 Atlas in the Night.